vloggen. Hoppas allting är bra med er, som jag har frågat innan. Just nu är jag på väg hem från min pojkvän. Så jag ska hem och bara ta det lugnt. Träffa en kompis, ta en cigarett med henne tror jag. Och sen som sagt blir jag med Melodifestivalen med familjen och sådär. Det var en tjej som frågade varför jag och min pojkvän inte skulle kolla på Melodifestivalen tillsammans. Och det är så att han ska vara med sin bror idag. Ut och ha lite kul. För de behöver det. Så och man behöver ju inte alltid göra allting tillsammans. Vissa grejer gör man ju med andra och sådär. Men vi gör ju saker tillsammans såklart. Och har det jättemysigt tillsammans. Men just idag så ska han ut med honom och ha lite kul. Så jag ska vara hemma bara och sådär. Just nu så kör jag idag för att inte kolla så mycket in i kameran. Ni kanske vill se ut. Ja, men det var i alla fall ett snabbt videoinlägg och så får ni ha det så jättebra så gör jag fler lite senare. Och snälla, ni får jättegärna kommentera vad jag ska prata om eller vad Nettan ska prata om eller om ni vill att vi pratar om någonting båda två. Så får ni ha det så jättebra så glöm inte att kommentera och jag har en superunderbar helg. Puss hej!